Tja! Vad har hänt med mitt hår? Vad tycker ni? Är det fint? Lite mörkare, lite längre? Jag tycker faktiskt det är ganska nice ändå. I denna videon tänkte jag prata om black-eyed children. Och det var faktiskt en av er som frågade om jag kunde göra en video om black-eyed children. Och jag visste inte alls vad det var för någonting då, så jag bara... Black-eyed children? Det låter ju fett creepy. Så jag sökte upp det helt enkelt och ja, det var ganska läskigt om jag får säga det själv. Så ja, nu ska vi prata om black-eyed children. Vi sätter igång. Okej, så denna legenden säger att det finns barn med svarta ögon. De är oftast mellan 6 till 16 år gamla och har väldigt blek hud. Ofta så brukar de här barnen stå vid vägkanten för att lyfta, sitta på gatorna för att tigga eller bara stå på din trappuppgång för ingen anledning. Och vad som än händer så får du inte släppa in de här barnen i ditt hus eller i din bil. För då kommer det hända hemska saker. Ingen vet om black-eyed children finns på riktigt eller om det bara är påhitt. Så det är en urban legend helt enkelt. Och nu när vi vet vad det är så ska jag berätta 3 läskiga historier. Detta var 4. från när personer har stött på black-eyed children. En av de första gångerna som man vet när någon stötte på ett barn med svarta ögon var under 1950-talet. En 16-åring vid namn Harold var på väg hem när han lade märke till en pojke som stod lutad vid ett staket nära hans hus. Så Harold blev lite förvånad. Han stannade och sa hej, men fick inget svar tillbaka. Så han vände sig om för att fortsätta hemåt, men då började den mystiska pojken prata. Jag vill gå till ditt hus, du ska ta med mig till ditt hus, sa pojken. Och det var då Harold såg pojkens ögon. De var kolsvarta. Alla hans instinkter bad honom att springa iväg, men han stod prickstilla. Just då, precis som om pojken läste Harolds tankar, sa han: du ska inte springa härifrån, du ska ta med mig till ditt hus. Och det var droppen för Harold, han bara vände sig om och sprang i panik därifrån. Han sa att han hörde barnet skrika ett högt, läskigt, konstigt skrik bakom honom medan han sprang. Och det bästa är att Harolds föräldrar trodde faktiskt på honom när han berättade denna historien. Så hans pappa gick ut med ett gevär och letade efter vad de trodde var djävulen. Men barnet med svarta ögon var borta. Så det var den första historien. Man kan ju undras om det är sant eller om det är falskt. Vad tror ni? Jim Stills brukade röka en kvällscigarr på sin veranda varje kväll. Det var enligt honom det bästa sättet att koppla av efter en lång dag. Tills en kväll, när han såg en pojke gå på gatan med väldigt konstig gångstil. Pojkens närvaro gjorde Jim väldigt orolig och illa till mods. Så därför kände Jim sig väldigt lättad när pojken fortsatte att gå ner längs gatan. Men Jims lättnad var dock enbart tillfällig. Pojken var tillbaka natt efter natt. Och han bara gick där längs gatan som en stel, läskig robot. Till slut så kom det till den punkt där Jim bara gav upp sina nattliga cigarrer och stannade inomhus istället. Så efter ett tag så glömde Jim den här underliga pojken. Men en natt så gick han ut utanför sin ytterdörr för att se pojken stå mitt framför honom. Och hans ögon, de var såklart helt svarta. Pojken bad om att få komma in i Jims hem, men Jim bara kastade igen dörren och kastade sig in och låste om sig. Varje kväll efter detta så kikade han ut för att se om pojken var där, men han såg aldrig honom igen. Så det var den andra historien. Spännande. Den där sista historien som jag ska berätta nu, den publicerades online av offrets vän. En man var på resa genom Arcata, Kalifornien. Han stannade på en bar för en drink och han lyckades faktiskt ragga upp den snygga kvinnan som drev baren. Efter en hel del drinkar och prat så erbjöd hon honom att stanna hos henne under natten. Och han tackade utan tvekan ja. Så han lämnade sin bil vid baren och följde med kvinnan hem. Men när de körde upp på hennes uppfart så började han känna sig lite orolig. Och han var inte säker på varför, men det var något som skrämde honom och kvinnan började också bete sig lite läskigt. Men detta hindrade såklart inte honom från att gå in i huset och ha sex med henne. Så det gjorde han. Och när de då var klara och kvinnan sov så gick han upp för att hämta lite vatten i köket. Sen när han var på väg till köket så insåg han att hennes hus var fullt med barn. Men det var dock inte normala barn. De var tysta, stela och vandrade dessutom rundor klockan 2 på natten i huset. Han fick en hemsk känsla av dem och... då hade han inte sett deras ögon än. Men deras ögon var såklart helt svarta, allihopa. Barnen sa inget, de attackerade inte. Han bara stod där helt i tystnad med barnen som stirrade på honom. Ungefär en månad efter denna underliga händelsen så blev denna friska, atletiska man diagnostiserad med blåscancer.
Han dog tyvärr 6 månader senare. Och man tror då detta är för att han hade vistats i samma hus som de svartögda barnen och att han hade haft sex med deras vårdnadshavare. Och om det här nu är en sann historia så är det ju intressant. Är det därför han dog? Eller var det bara ren slump att han fick cancer? Ni får jättegärna kommentera vad ni tror här under och diskutera. Det är intressant. Ja, det var allt för denna videon. Hoppas ni tyckte den var skitbra och att mitt nya utseende duger. Glöm inte att du är bäst och att jag älskar dig. Hejdå!